22.11 bestämmer derivatens definition f' av 5. Men jag tar a först. Min f av x är lika med 0,8 x upphöjt till 2. Okej. Okay. Jag skulle ha f' av 5. Det är den som jag skulle ha. Så jag har limes av f av 5. Inte a. Enligt definitionen här vänster. Nej, höger, förlåt. 5 plus 7. Dividerat med. Jag subtraherar med f av 5. Dividerat med h. När h närmar sig 0. Så vi ska titta på f av 5 först. Så har vi 0,8. Multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Då tar vi 25. 25 multiplicerar med 0,8. Det är 20. Så. F av 5 är där med h. Så 0,8 multiplicerar med 5 är där med h. I kvadrat. Så har vi 0,8 multiplicerar med 25. Är där med dubbel 10h plus h upphöjt till 2. Kvadreringsregel. Så har vi 20 är där med 8. H är där med 0,8. Så om vi ska använda den här i den här nu då. Jag gör kvoten också. F av 5 är där med h. Så tar jag med f av 5. Det är där med 5. Nej. H. H är lika med. Nu har jag 20. Är där med 8h. Är där med 0,8h. Så där är med 20 dividerat med h. Men här är 0. Så förenklar vi lite. Vi faktoriserar h. Så har vi h. Och sen parentes 8. Är där med 0,8h. Dividerat med h. Så om vi tar här nu då. Så har vi limes. 8. Är där med 0,8h. Parentes säger jag där när h närmar sig 0. Då har vi 8 där med 0,8 multiplicerar med 0. Det blir 8. Så vi tar b. Säger b där nu då. Vi har f av x. Är lika med x upphöjt till 2. Och där med 5x. Vad behöver vi veta? F av f' 2. Definitionen här till höger säger så här. Limes av f av 2 är där med h. Så tar vi med f av 2. Det är där med h. När h närmar sig 0. Så ska vi titta här. F av 2. Då har vi 2 upphöjt till 2 är där med 5. Multiplicerar med 2. Så är 4 plus 10. Det är 14. F av 2. Är där med h är lika med 2 är där med h i parentes i kvadrat är där med 5 multiplicerar med 2 är där med h i kvadrat. Nej, inte i kvadrat, nej. Det var fel. Så har jag kvadreringsregel. 4 är där med 4h är där med h upphöjt till 2. Alltså 2 gånger 2 blir 4h. 2 gånger 2h menade jag då. Adärarna, man lyfter in, vi har 10, adärarna 5h. Förenklar vi, så har vi 14, adärarna 9h, adärarna h upphöjt till 2. Ska vi ta kvoten också? Tredje nu, kvoten. Så f av 2 adärarna h, så tar vi f av 2, dividerat med h. Så har vi 14. Är där med 9h. Är där med h upphöjt till 2. Så tar jag med 14 dividerat med h. Den här är 0. Så förenklar vi genom att faktorisera h. Tar vi 9 är där med h. Dividerat med h. Så går vi tillbaka här. Limes.
av 9 är därmed H när H lämnar sig 0. Eller närmar sig, inte lämnar sig. Då har vi 9 plus 0. Då får vi 9. Ska vi titta på C? Jag säger C. F av F prim 0 om F av X är lika med X. Så tar vi 3, X upphöjt till 2. Så F prim 0 är lika med limmes av vad blir det? F av 0 plus H. Så tar vi F av 0. Dividerat att med H. När H närmar sig 0. Så vi ska titta på F av H. 0 nu. Så är det 0. Alltså det här är 0. Det här är 0 också. Det blir 0. F av 0 plus H. Så har vi 0 plus H. Så tar det här med 3 multiplicerar med 0 plus H. I kvadrat. Så har vi H upphöjt, H subtraherar med 3H upphöjt till 2. Den här är 0. Så har vi bara H upphöjt till 2. Okej. Så kan vi ha F av, nej. Jo, F av 0 plus H subtraherar med F av 0 dividerat med H. Som är H subtraherar med 3. H upphöjt till 2, så tar jag med 0. Nu är det där med H. Nu kan vi faktorisera H. Så har vi 1, så tar jag med 3H. Nu är det där med H. Och det här är 1. Så, limes. 1, så tar jag med 3H, menade jag. Limes av 1 subtraherar med 3h. När h närmar sig 0. Så har vi 1 subtraherar med 3 multiplicerar med 0. Så har vi 1. Så f prim av 0 är. F prim 0 menade jag. Är 1.